Okej, okay. Efter lite konsultation med människor som gillar skägg så har jag bestämt att vi plockar av det här också. För att det känns, ser väldigt, väldigt tunt ut om man tittar. Framförallt i jämförelse med mustaschen. Den majestätiska mustaschen. Om jag själv får säga det. Väldigt mycket hår. Stolt över den. Män kommer fram. Skäggiga män kommer fram. Och beundrar den här mustaschen. Men saken är att jag kommer plocka bort det här. Sen kommer jag nog inte fixa jättemycket. Jag kommer putsa till den här också. Men inte inför kameran. För att det där kommer att ta en evighet. Jag kommer att småputsa på den. Med en sax. Så att jag får rätt på det. Men det här ska jag börja med. Jag kör. Ska bara dra ut raktvålen här också. Och det man gör med sån här raklödder, det jag finner mest användning för, det är att man får upp hårstråna, kapslar in dem i lödder. Så därför ska man se till så att man verkligen jobbar in det. Och det blir lättare att hugga av, vad heter det, skära av när man kommer med kniven. Så därför man, framförallt därför man lödrar till det. Tror jag. Och jag brukar ju, innan jag rakar mig så brukar jag putta det åt mothårshållet. Mothårshållet. Så att man verkligen får det stå ut, så syns det. Och så det är enkelt att se vad man har linjerna också när man jobbar med det vita. Att sen när skägget är borta man bara lite, så kan man lite enklare se vad man har jobbat och vad man har kvar att arbeta. Som det skulle vara ett jättestort problem, men ändå. Det jag tänkte köra idag, det är, eftersom jag redan har visat hur man rakar sig med rakkniv, så är det så att kan man hantera en rakkniv, det hantverket, så är det inte så jättesvårt att gå vidare till rambokniven eller kökskniven. Jag tänkte, då kan vi göra något speciellt när vi ändå är tvungna att ta bort mitt älskade skägg. Och jag har tagit bild på det här innan när jag har visat att jag använde en kökskniv. Mest bara för att, inte för att vara häftig, utan för att det är kul att testa och lära sig tekniken. Och jag sa att Rambo kanske inte är så bra på att raka sig. Jag vet inte ens om man rakar sig. Kökskniven. Den här. Och det är exakt samma sak som med en rakkniv. Det handlar om att ha en viss vinkel. Givetvis, det ska vara det är enklare med en vass kniv. Rakbladet ska vara vasst. Kniven ska vara vass. Så det är alltid. Du kan absolut göra det med en trubbig också, men det går inte lika bra. Jag hoppas att den här är vass nog. Jag är ingen jätteexpert på detta. Det är inte min favoritkniv. Jag hittar inte min favoritkniv. Den som ligger bra i handen, som har en schysst tyngdpunkt och bra blad. Så att vi testar med denna. Det kan bära eller brista. Jag hoppas att jag inte skadar mig. Det är inte så att jag brukar raka mig med en kökskniv. Så att, osäker. Ni kommer absolut försöka titta in i spegeln. För att det här är lite läskigt. Ungefär 45 graders vinkel. Det är lite jobbigare för att den är så stor. Yes. När det är så här mycket hår så borde man trimma det först.
innan man tar kniv eller rakblad. Men låtsas att vi är i skogen och har något bättre för oss. Sen hakan är alltid det svåraste stället att raka sig på. Det gör inte lättare just nu. Hade varit här på sidan så är det lite lugnt. Klart det var. Nu ska det vinklas och ha sig också. Som sagt, inte lika vass som ett rakblad. Inte den bästa kniven jag hade. Men det går. Det går. Jag kommer säkert få irriterad hud också. Just för att den är så sly så måste jag dra flera gånger. Det irriterar huden. Sen hoppas jag att ni tycker det är okej att jag slutförde med rakkniv efteråt. Gissa vad svårt. Svårt heter det. Ser du mustaschen? Den blir bara större och större. Den känns större. Okej. Det här är lite svårare. Som sagt, haka är redan svårt med andra redskap. Jag andas på ett sånt här sätt så jag fångar mig ut och bara...
Det syns i alla fall att jag har fått av lite. Och runt läpparna vill man alltid vara lite försiktig. Vänta ett tag. Förlåt, människor i rörelse. Jag är tvungen att ta det. Slå oss i den här tippen. Tippen heter tipp. Allting som är en utåtstående punkt är en tipp, kanske. Hocktippen. Sen har jag något gammalt är här också som ställer till det. Det är lätt att man skär sig i det om man inte arbetar tillräckligt försiktigt. Och som sagt, det här är ingenting som jag har gjort så många gånger innan. Jag testade en gång lite grann. Jag har inte rakat så här mycket någon gång. Så det finns säkert mycket mer teknik att lära sig än det jag använder just nu. Själv känner man ganska nöjd med det jag har presterat hittills. Okej, hade det varit en vassare kniv så hade det här varit färdigt nu. Gud, ser ni med staven? Gigantic, den är större än mitt ansikte. Bredare än mina ögon. Och jag ska trimma den sen, som sagt.
Säkert inte alls bra för huden. Det känns faktiskt helt okej. Okay. Ser inte helt okej ut, men... lagom. Men det är runt det här är rätt svårt. Och äggen inte heter ägg. Är inte tillräckligt skarp för att kunna komma åt det här. Små sakerna. Det låter nästan som jag karvar ut det sista håret här. Lite halvfläckigt. Ser ni en mustasch själv? Jag förvånas över den själv. Eller kanske jag är den enda som förvånas över den. Men vi får säga att vi är färdiga där. Sen ska jag jobba klart med min mustasch i lugn och ro. Man kan ju kalla detta lugn och ro också, 18 minuter för att raka mig den här lilla biten med en kökskniv. Jag rekommenderar inte att man rakar sig med en kökskniv. Framförallt inte en så här slö. Och har man en rakkniv eller ett rakhyvel eller en helt vanlig rakapparat så är det bättre att köra med den istället. Låt proffsen göra det här. Ni är ett proffs. När man rakar sig med kökskniv är man ett proffs. Sen tror jag ingen skulle vilja att jag tog betalt för det och raka dem. Vackert. Kanske. Jag trodde det var allt jag skulle säga. Nu går jag över till mustaschgrejen så får vi se hur det blir med det. Jag kommer att låta det ta tid. Först ska jag ta en foton på detta. För jag måste minnas den här mustaschen.